Är det bilen som låter? Ja, jag måste starta engine. Men du sitter i förarsätet. Det tog 10 och orientering gick faktiskt väldigt bra. Åh jävlar! Det är bilen som var den där. Så du lade dig grabbet. What the fuck? Oh shit, jag är i ringen, bror! Fucking skottlossning! Oh shit, det drive boy! Den här var helt galen. I've been a witness, oh shit!